Och efter 12 på natten anländer vi i Samoa, där vi tas emot med välkomstmusik. Och från flygplatsen är det nästan 1 timme körväg till huvudstaden. Och 1:30 på natten anländer vi då hotellet och nu är det dags att sova. Och här får man räkna eller bälleby i vilken av de 4 sängplatserna man lägger sig i. Morgon och nu när det ljusnat är det alltid spännande att se var man hamnat. Och efter frukost blir jag upplockad av en söderhavstornedaling. Jaha Leif, hur är det här i Samoa? Det är mycket bra här i Samoa. Joo, och vi har snackat finska här så att ei ole suomikaan unohtunut. Ei ole suomi unohtunut. Joo, men du pratar även Samoa-språk. No lite grann. Joo, vad heter språket här? Det heter samoanska, eller polines. Aha, jaha, okej. Ja. Och du har bott nu här hur länge? 4 år. 4 år? Jaha. Och trivs bra? Oh ja. Det är mitt hem. Och han planerar att dö här? Ja visst. Jag har köpt min plats. Ja. Jaha. Blir det i havet eller i... Nej, det är uppe på berget. Uppe på berget? Ja. Jaha, uppe i ett träd? Nej, inte det. Nej. Ja. Men det blir 6 fot djupt i alla fall. Jaha, det är ungefär samma som hemma. Det är ungefär samma djup, ja. Jo, men det är inga kärle här. Nej. Ja, det var jävla roligt att få träffa en tornedaling på Samoa. Oh ja. Det är inte vardag man gör det. Nej, det är det. Jo. Det var andra svensken jag träffade på hela den här resan. Jaha. Valutan på Samoa är tala som är Samoas dollar. Och 10 tala är 30 kronor. Ja du Leif. Ja. Livet är hårt. Och vi drar iväg med Leifs bil för att se oss runt på ön. Siellä Leifi poika. Joo. Karvahattu paikka. Täällä me Leifin kanssa åkaamaan. Ja. Kuivakankaan poika. Joo. Det är inte dåligt. Tjeckasjärvi och Kuivakangas möts i Samoa. Nej. Ja, man tar sig ju inte hit på ett havs. För Samoa ligger fruktansvärt långt borta. Där klockan är 12 timmar före svensk tid. Tyfoner är vanliga på Söderhavsöarna, som här rester av sönderrivna träd sedan förra cyklonen. Nu hör man på nyheten att Salomonöarna där jag var för 2 veckor sedan drabbats av en tsunami som orsakats av en jordbävning i havet. I tsunamin dog några människor på Salomonöarna och nu idag har Fiji drabbats av en cyklon. Sä näet vähän luivarantaa nyt ainakin vähän vaikka högvatten. Joo, mutta se saarissa. Savailla, joo. Samma cyklon har även söndrat flera stränder. Samoa är en självständig stat som blev självständigt 1962 från Nya Zeeland. Samoa hette fram till 1997 Västra Samoa och amerikanska Samoa ligger österut härifrån.
Samoa uppskattas ha ungefär 177 000 invånare och är en monarki och språken är engelska och samoanska. Och Samoa består av 9 större öar och 4 av öarna är bebodda. De flesta öarna är av vulkaniskt ursprung, medan några är stora korallatoller. Det är stora vågor även innanför revet på grund av att det är en cyklon på väg. Och enligt prognosen skall den nå Samoa i natt. Söderhavsöarna har tropiskt klimat som är varma och fuktiga. Regnperioden på Samoa varar från november till april och tyfoner är vanliga mellan december och mars. Den bästa restiden här är mellan maj och oktober. Öarna är bergiga och Samoas högsta berg Mount Silisili är 1858 meter över havet och ligger på grannön Savai. De blå korgarna uppe på en stång är för att lägga de soppåsarna så att inte hundarna ska riva dem. Leif han är bödig från Kuivakangas och hamnade på Samoa på grund av en kvinna som vanligt, som han träffade här på en semesterresa. Leif heter Jingblom idag, men har hetat Luttu och är son till Bertil och Berta Luttu som drev åkeri och en affär i norra Kuivakangas. Vi stannar vid Falefa vattenfallet och det är riktigt hett med hög luftfuktighet. Luftfuktigheten här är högre än på de andra öarna som gör att det känns ännu hetare. Det är enorm växtlighet här. Ja. Det är otroligt vackert med den fantastiska växtligheten, fyllt med grönska och blommor överallt. Vattenfallet är inte något speciellt, men naturen är vacker. Ja, det är varmt så jag blir tvungen att svalka mig i floden. Och på uppvägen ser vi en man sittande under huset på matlagning. Och även han söker svalka. Vi återvänder tillbaka till huvudstaden Apia där vi svalkar oss med ett samoansk öl. Den här baren har blivit en samlingspunkt för utlänningar som jobbar eller som bosatt sig på Samoa. Här finns australienare, nyzeeländare och någon europé. Och Leif är den enda från Sverige. Look, he's very happy now. Vad sa du att den här gatan heter? Ja, bland oss Palangis Drinkers Way. Och Drunkmans Way.
Helppoka paatat. Och efter en par rundor kör man på en sidoväg. Och nu ska vi ta en titt på Leifs hus han köpte här när han var gift med samoanskan. Täällä granni tulee. Joo. Det är dyrt att turista här. Men Leif bor billigt. Boendet kostar honom mindre än 15% av hans pensionsinkomst. Och maten kostar inte många 100 per månad. Meidän kostaa tilaa. Tie on huono, senkin miehän korjata. Nämä kukaan haluaa tehdä mitään. Niin tien. Tämän tien. Jaha. Se on vain 50 Och metriä. här har vi huset, men Leif bor idag i lägenhet. Och hans exfru bor här under tiden tills han fått sålt huset. Gröna huset. Joo, Jaha. Niin sä olet tämän talon ostanut? joo. Jaha. Minun talo. Se on kesähuvi. Pikku Styykatua, joo. Joo, aina. Forwardisty. Joo. Kironen Steve. Joo, joo. Ei se mennyt. Joo, tämä jäljellä mitä me jätin. Joo. Men nu ska vi sälja huset. Och i slutet av april mejlade han att han nu sålt huset. Joo. Ja, det var ett fint hus. Och efter det återvände jag till hotellet för att svalka mig i poolen. Och på kvällen tar jag mig en titt ut på stan som ligger 10 minuters gångväg från hotellet. Och bensinen här går på drygt 9 kronor per liter. Nästa dag går jag runt för att dokumentera huvudstaden Apia som har cirka 37 500 invånare. Apia ligger på huvudön som heter Upolu. Busstationen med typiska Samoa-bussar utan fönster och med träbänkar. Bussarna har alltid sett ut så här, där även karossen är i trä. Vad ska jag säga? Holiday. Rashid. Gillar. Man ser på flera ställen sviter efter senaste cyklonen. Och cyklonen som skulle ha dragit in i natt tog tydligen en annan väg. Här på norra kusten finns det få fina stränder. De kritvita stränderna finns på öns södra kust. Det här är en marknadshall med små stånd som säljer mycket lokaltillverkade varor. På Söderhavsöarna är man välkommen överallt, även med kameran i hand. Och här säljs souvenirer som träklubbor, korgar, smycken och kavaskålar till lavas som är den samoanska sarongen. Och klocktornet mitt i rondellen ligger i centrum av Apia. Och denna byggnad är biblioteket. Den stora byggnaden är regeringsbyggnaden. Har en premiärminister och Tufuga Efi är statshövding som är Samoas högsta befattning och han är faktiskt svensk ättling. Intill regeringsbyggnaden finns Samoas centralbank. McDonalds har också hittat hit och det får bli min lunch för idag. Men att ta sig över en gata är inte det lättaste för inte stanna bilarna fast man står på gatan. Och en hamburgare med pommes frites och en Fanta går på 33 svenska kronor. Ja, det är långt överallt från Samoa.
Och Samoa ligger cirka 4400 kilometer öster om Sydney och ligger på andra sidan datumlinjen. Och öster om Samoa ligger amerikanska Samoa som tillhör USA. De två största öarna är Upolu och Savai och det är på Upolu huvudstaden Apia ligger. Huvudön Upolu är cirka 65 kilometer lång och huvudstaden Apia ligger på den norra kusten. I Samoas flagga betyder rött mod, vitt renhet och blått frihet. Och de 5 stjärnorna visar stjärnbilden Södra korset. Hi, now you're a movie star. Barnen går i skoldräkter och de flesta barnen genomgår grundskolan. Och cirka 68% av barnen fortsätter att läsa på högskolor. Och utöver de allmänna skolorna finns 5 skolor som drivs av religiösa samfund. Och i Apia finns även en privatskola. Varje skola designar sin egen skoldräkt. Samoaölen heter Vailima och går på cirka 10 till 13 kronor. Och en cappuccino går på 21 kronor. Det finns många sätt att få högt ljud, som här då stereon drivs av ett elaggregat. Tillbaks på hotellet och nu måste man i poolen igen för att svalka sig. Man bor i radhus med stora rum, men att turista på Söderhavsöarna är dyrt. Där både boendet och flyget är dyrt. För öarna ligger väldigt avsides och på ett geografiskt mycket stort område. Nu kör vi här med Leif Pojken igen. Jag är värre puolen, på fel sida. Se on samalla niin kuin Rolanti. Niskarolla, joo. Niin. Mä muistan ne aina, niin ollut varma millä puolella ajetaan, niin mä ajan keskellä tietä. Niin kuin karteerasinpa. Joo. Siinä on liian suolaiset syömiset tai juomat hyvä päivä. Joo. No niin, singeling. Nu är vi tillbaka på Leifs favoritbar för att ta en öl. Tää vähän filmiä. Niin vähän filmaa täällä. Och nu har vi förflyttat oss till Leifs favoritbar nummer 2. Där en av Leifs favoritbrudar Sunshine finns. Singeling kuivakangas poika. Singeling. Och efter det förflyttar vi oss till utkanten av Apia på en hula-hula underhållning. Ja, en dansande sjöjungfru ska man fånga med nät.
Och här har han lyckats få henne i nätet. Uh-oh. What's the matter? Wrap the 2 yards around your waist. Damerna ska visa hur man kan använda sarongen på flera olika sätt. Sarongen kallas i Samoa för lavas. Put it on and go. Och sarongen är i ett enda tygstycke och används i många asiatiska länder även av män. There you go. This is another very easy way to wear around the neck, lengthwise. And we tie the middle part again. Another version of how you can wear your lava lava. Here in the islands, when we say lava lava. Nästa morgon är vi på tur igen och nu på väg till hamnen för att ta oss till grannön. Hamnen ligger 1 timmes bilfärd från Apia i närheten av flygplatsen. Vi kör ombord och klockan 12 drar båten iväg och båtturen med bil går på 250 kronor. Och vi är på väg till grannön Savai som ligger cirka 20 kilometer från ön Upula. Båtturen tar ungefär 1 timme och vi börjar vara framme på grannön. Och då är vi på ön Savai som är ungefär 68 kilometer lång och Samoas största ö. Det finns 2 Samoa, den västra och österut härifrån ligger amerikanska Samoa. Vi kör österut och AC köra runt ön. Och vi gör ett stopp på en kiosk för att handla något svalkande. Hello. Hi. How are you? Fine. Yes, open. Ja det blir 2 nuinin sua. Joo, Jano. Ostaa tämmöistä pilsua. Joo. Joo. No, Ja 7%. joo, 6,7. Joo. No niin, singeling. Live. Och medan vi svalkar oss plockar damerna frukter från trädet. Och Samoaöarna har bebotts av polyneser sedan 1000-talet före Kristus. Den nederländske upptäcktsresanden Jakob Roggeveen blev 1722 den första europeen att besöka Samoaöarna. På slutet av 1800-talet öppnade Storbritannien, USA och Tyskland konsulat i Apia. Nu tar vi han till att bita på stränderna i Malaysia. Ja. År 1880 slöt dessa 3, USA, Storbritannien och Tyskland, ett avtal som innebar att de erkände en lokal man som kung över ögruppen och gav honom en regering med en representant från vart och ett av de 3 länderna.
Och efter det bildades en kommission mellan dessa länder som avskaffade demokratin och delade ögrupperna mellan USA och Tyskland. Och 1899 reglerades slutligen ögruppen där Tyskland fick det som idag är Samoa, medan USA fick det som idag är amerikanska Samoa. Och under första världskriget 1914 annekterade Nya Zeeland västra Samoa. Samoanerna ogillade det nya zeeländska styret och 1962 återfick västra Samoa sitt oberoende som första område i Söderhavet. Och en samoan och en svensk ättling blev då landets första statschefer på livstid. Och 1997 bytte nationen namn från västra Samoa till Samoa. Och vi gör ett stopp för att dokumentera de otroligt vackra färgerna på vattnet i lagunerna. En historia berättar att orkaner oftast får kvinnonamn för att det liknar orkanen då det är het och fuktiga då det kommer och när det går tar det med sig bilen och huset. Orkaner på norra halvklotet spinner motsols medan det på södra halvklotet spinner medsols. Och nu måste vi stoppa igen, för i vattnet står faktiskt 2 sjöjungfrun och vinkar åt oss. Hi! You like to swim? You like to swim? It's very nice in the water, not cold. Okay, thank you very much. Ja, helt klart var de här 2 riktiga sjöjungfrur. Man har ritat pilar på vägen för att påminna körriktningen. För man bytte faktiskt från högertrafik till vänstertrafik 2009, alltså för drygt 3 år sedan. Och årsskiftet 2011-2012 övergick Samoa från 11 timmar efter UTC till plus 13 timmar före UTC. Och Samoa ligger på andra sidan datumlinjen. Så här är det egentligen gårdagen, alltså en dag bakåt. Man bytte tidszon för att undvika ofördelaktig tidsskillnad med de viktigaste handelspartnerna, Nya Zeeland och Australien. Så när man flyger från väst över datumlinjen landar man igår. Även iPhonen blev knasig här. Datumen i kalendern ändrades också och visade fel tid. Ja, då var vi framme och vi körde för långt, så vi får vända och köra tillbaks några 100 meter. Och här ska vi övernatta på Tanuby som ligger på norra sidan av ön. Ja, det här blir vårt boende för i natt. Madrassen och lakanen görs i ordning och över det hänger man en insektsnät och dessa hyddor kallas för fale. Ja,
Ja Leif, nu duger väl det här? Jo. Det är så armot och Jano. Det är lite exklusivt på sitt sätt. Mosquitoes. I'm It's joking. okay, it's okay. Ole Kimu! Amor. Ja. ¿Cómo está? Bienvenidos. ¿Cómo estás? Samuel. Many girl. Yeah. Many girl. Okay, enjoy. See you! Ja, hon säger att nätet är till för att hålla undan insekter och brudar. Se menet tuonne perheen. Ja, de fångade ju brudarna med nät på Hula Hula showen. Så det måste ju fungera även här. Stora vågor bryts sönder mot revet som är en atollring runt ön. Ja, man måste ju passa på att ta ett dopp i det ljuvligt vackra och varma Stilla havet. När Roland är med är det han som är badmästaren, men nu måste jag ta över den titeln då Leif inte badar. På grund av att han har problem med fötterna och tål inte att bada ens här. Och det är en av orsakerna att han inte tänker flytta tillbaks till Sverige. Men Leif är inte första svensk här. För Gustav Nilsson utvandrade hit 1868. Så det är långt mellan utvandrarna. Jaha Leif, vad säger du om stugan? No, den är mycket enkel och Joo. Vähän hauri. jo en bra aircondition. Ja kuule alavan me faarikkeella he vähän hauria. Och kollar man utvandringsstatistiken från Sverige mellan 2009 till 2012 så är det en enda som utvandrat till Samoa, som då måste vara Leif. Den stora byggnaden i mitten är matsalen och nu serveras vi en middag. Ja Leif, vad har du fått för något? Det här kan jag inte tolka och översätta. Det verkar som... Och här finns även 2 flickor från Danmark som jobbar här för någon kvinnorättsorganisation. Och en dam från England. Och sen vi 2 bybor eller bybor.
Hur går det? Och för natten är det bara att dra ner insektsnätet över madrassen och hoppas på att någon sjöjungfru simmar in i nätet. Morgon igen och ingen jungfru hittade till oss. Det enda man ser är små krabbor. Så nu är man ju lite besviken. Man såg otroligt bra till vågornas skvalpande. Vad säger han, Leif? Text them in. Please call me. Klockan 8 serveras frukosten och en natt i Falun med middag och frukost går på 195 kronor. Och efter frukosten drar vi vidare. Trots europeisk influens lever det starka traditionella samoanska sättet att leva. Håller Samoa kvar vid sina historiska sedvänjor, sociala system och språk. Samoanska språket tros vara det äldsta av de polynesiska språken som fortfarande talas. 98% av samoanerna är kristna, men de är indelade i många kyrkor, bland annat metodist, mormon, romersk-katolska och adventistkyrkan. Puottelee ja kuuntelee Svensktoppenia. Joo. No, maailma mennyt pikkuseksi. Joo. Ja Ruottiin suuntaan. Söderhavsöarna drabbas inte bara av cykloner utan även av jordbävningar och tsunamin. Senast 2009 dödade en tsunami 120 människor på Samoa till följd efter en jordbävning. Ja du Leif, hyvinhän se menee. Joo, ainakin. Ta Benke. Ja, det har kommit lite för snabbt. Jo, det har gått fort. Klockan går 12 och 2 och 12 blir nog för kort för oss. Gärna 2 måste vi ha. Och en bit innanför kustvägen besöker vi ett vattenfall. Palauli-vattenfallet ligger på södra kusten av Savai, in till staden Wailoa. Vattnet i floderna på öarna är varmt fast det kommer från höga berg. Nu är det dags att köra tillbaks till hamnen för att hinna med färjan som går klockan 2. Ai!
Strax före 2 kör vi ombord och kommer tillbaks till huvudön Upolu igen. Och vi tar en titt på en hotellanläggning in till flygplatsen. Och här går ett rum på runt 2000 kronor natten. Vill man se de riktigt kritvita paradisstränderna kan man till södra kusten på ön. Och nu är man hungrig så vi stannar vid en barbecue för att ta en grillad kyckling. Ai! Öl är bättre än kyckling. Ja. Öl är livets vatten. Ja, just ja. Iloisia tyttöjä. Och tillbaks i huvudstaden Apia. Okej Bengt, tack för besöket här i Samoa. Och jag och samoanerna, vi önskar honom lycka till med nästa resmål. But he's welcome back here to Samoa again. Tackar. Hälsa Torendalen. Ja. Är du nöjd med det? Ja du Leif, du har anpassat dig till det lättsamma Söderhavsölivet och har glömt ord som jobba. Och han har inga planer alls på att återvända till Sverige. Och efter 6 dagar på Samoa tar jag sista natten på ett av de billigaste alternativen. Och jag måste iväg 3:00 på morgonen. Och 4:15 anländer vi flygplatsen och 5:30 lyfter vi från Samoa.